Hej allihop, jag heter Kristoffer Krämer och jag tänkte prata lite grann med er om tre olika etikskolor. Vi människor undrar alltid om det vi gör är det rätta. Agerar vi rätt eller agerar vi fel? Genom historien så har olika filosofer och tänkare formulerat principer och regler för hur vi ska tänka när vi funderar kring om vi gör rätt eller fel. Och några av de här principerna och reglerna har blivit så betydelsefulla så att de har bildat skolor som folk liksom följer och säger, det är så där jag tänker tänka när jag funderar på om jag gör rätt eller fel. De här kallar vi då etikskolor. Jag ska gå igenom tre av dem. Det finns fler, men det här är några av de allra vanligaste. När jag pratar om de här tre olika etikskolorna så kommer jag hela tiden att använda samma exempel. Och det handlar om det här paret vi ser i bild. De är nyförlovade och vansinnigt kära i varandra givetvis. Och de har stämt träff på ett café. Och när de kommer till kaféet så slås båda två av samma tanke. Och det är att den andra har valt att sätta på sig kläder som är hiskeligt fula. Och nu ställs de då inför det moraliska dilemmat. Ska de säga någonting till sin partner och kanske göra den ledsen? Eller ska de ljuga eller hålla tyst om det med potentiellt dåliga konsekvenser att folk andra kommer att skratta åt dem? Och sådär. Så det är liksom exemplet som vi utgår ifrån. Vi börjar med henne. När hon kommer in på kaféet och får syn på honom så tänker hon, åh herregud, det här var ovanligt fult. Vilken hemsk kofta han har på sig. Och den krockar ju väldigt, väldigt illa med hans skjorta som har ett helt annat mönster. Och han har till och med glömt att ta av prislappan. Det är verkligen hiskligt. Ska jag nu säga någonting till honom? Tänk om han blir ledsen över det? Tänk om han blir arg på mig? Tänk om han blir så arg så att det går ut över vårt förhållande? Det vill jag verkligen inte, för jag tycker mycket om honom. Oh, hur ska jag bete mig i den här situationen? Vad är det rätta handlandet? Lyckligtvis för henne så har hon en av de här etikskolorna som hon har bestämt sig för att följa, som hon tycker är vettig. Hon är pliktetiker. Pliktetiken är en etikskola som tittar på saker och ting i förhand. Och som har bestämt sig för ett antal regler och principer som man följer i alla situationer man hamnar för att avgöra om någonting är rätt eller fel. En av de viktigaste reglerna som en pliktetik följer är det moraliska imperativet. Eller ibland också kallat Kants imperativ efter filosofen Kant som var den som kom på det. Det moraliska imperativet säger som så här. Ett agerande är rätt om jag tycker att alla människor i ett samhälle skulle bete sig så. Om jag tycker att det borde vara allmän lag i ett samhälle att bete sig på ett visst sätt, ja, då tycker jag att det är rätt. Om jag inte tycker att människor i allmänhet borde bete sig så här, ja, då borde inte jag bete mig så här heller. Det som hon har att ta ställning till nu när hon ser sin fästmans jättefula tröja är lögnen som hon måste komma med till honom. För hon tycker att hans tröja är ful. Så hon måste ljuga för honom om han frågar henne, är min tröja fin eller inte? Och då måste hon fundera på det moraliska imperativet. Vill jag leva i ett land där folk ljuger om saker och ting i alla möjliga lägen? Nej, det vill jag inte, kommer hon fram till. Och då får hon liksom svaret för hur hon ska bete sig i den här situationen också. Om jag inte tycker att människor ska ljuga i tid och otid så ska inte jag heller ljuga alls. Följaktligen, rakryggat yppa sanningen. Hej älskling, vilken fruktansvärd kombination av kläder du har på dig idag. Och dessutom har du glömt att ta av prislappen. Du ser ut som en idiot. Tittar vi nu på honom så hamnar han i exakt samma situation. När han kommer in på kaféet får han syn på hennes kläder. Och han tänker också, oh det där var bra hiskeligt. En väldigt ful västkofta av något slag. Och så har hon satt ett förklä ovanpå på det i grälla färger. Det där var verkligen jättefult. Tänk om hon går runt med det där hela dagen. Tänk om hon kommer till sin arbetsplats i det där. Då kanske de skrattar åt henne. Och det vill ju inte jag, för jag tycker om henne. Han ställs nu också inför det moraliska dilemmat. Berätta detta för henne eller hålla tyst. Han utgår från en annan sorts etikskola som heter konsekvensetik. Till skillnad från hennes etikskola som har bestämt på förhand principer utifrån hur man ska agera så tänker konsekvensetiken på vad blir konsekvenserna i efterhand. Det vill säga, om jag gör en sak, vad blir konsekvenserna av det? Eller om jag gör en annan sak, vad blir konsekvenserna av det?
En konsekvensetiker försöker så noga som möjligt spalta upp i sitt sinne alla faktorer och tänkbara konsekvenser som kan hända av ett visst sorts handlande eller inte handlande. Och så väljer konsekvensetiken det handlandet som har minst negativa konsekvenser. Konsekvensetiken försöker tänka både på personnivå och samhällsnivå. Både kortsiktigt och långsiktigt. I det här fallet så skulle han kunna resonera någonting i stil med det här. Oj, oj, oj. Det var en fruktansvärt ful klädsel hon har på sig idag. Ska jag berätta det för henne? Vad blir konsekvenserna om jag gör det? Hon kanske blir arg på mig. Och ledsen. Så att dels har det negativa konsekvenser för henne för att hon blir ledsen. Och då har det negativa konsekvenser för mig för att hon blir arg på mig. Och det kanske skadar vårt förhållande i längden. Och det vore dåligt. Men om jag inte berättar för henne och hon går runt så där hela dagen så finns det ju potentiellt andra konsekvenser. Tänk om hennes arbetskamrater eller folk runt omkring henne tycker att hon ser ut som en fullständig jubelidiot och skrattar åt henne eller förlöjligar henne på något sätt. Och i efterhand så blir hon sur på mig för att jag inte sa någonting. Mm. Så väger han på det här sättet olika konsekvenser för honom, för henne, för dem runt omkring på kort sikt och på lång sikt. Och så gör han ett val i det läget. I det här fallet så finns det kanske inte ett tydligt val. Utan det blir mer ett personligt val. Men ibland så kanske det blir ett mycket enklare val. Ska jag berätta för dagisbarnen att jag ser en tickande bomb under deras dagis? I ett sånt fall så är ju konsekvensetikerns tänkande ganska lätt. Det finns väldigt dåliga konsekvenser av att inte berätta. Och det finns väldigt bra konsekvenser av att berätta. Så då är det ju lätt. Så att i det här fallet är det lite svårare. I slutändan efter att ha funderat lite så väljer han att inte säga någonting för han har konstaterat att det har de minst negativa konsekvenserna. Det kan ju faktiskt vara som så att han är den enda i världen som tycker att det här är fult och då gör han väl kanske rätt i att hålla tyst. Avslutningsvis så tänker vi oss att vi är andra personer som sitter på samma café. Vi sitter och tittar på de här två och tillsammans så är de ju osedvanligt missmatchade i färger och mönster. Och vi tänker, de där två ser ju helt galna ut tillsammans. Och vi funderar, borde vi berätta för dem att de ser mer ut som en cirkus som är på besök i stan? Eller borde vi hålla tyst? Vi utgår från en tredje sorts etikskola som heter sinnelagsetik. Och till skillnad från hennes som då tänker på principer i förväg. Och hans som då tänker på konsekvenser i efterhand så är vår etikskola, sinnelagsetiken, inriktad på här och nu. Och den tittar på motiv. Vad har vi för motiv till att handla som vi gör? I det här fallet så tänker sinnelagsetikerna så här. Att om vårt motiv för att göra någonting är gott så är handlingen god. Om vårt motiv för att göra någonting inte är gott eller illvilligt elakt så är handlingen dålig. Så i det här fallet så är det ganska enkelt. Om vi vill gå fram till dem och berätta för dem att de har valt fula kläder för vi vill dem väl. Vi tror att det kan bli negativa effekter av dem för dem om ingen berättar det här för dem. Till exempel för mannen och säga att du har glömt att ta bort prislappen från din tröja och risken finns att folk skrattar åt dig om de ser det. Då skulle sinnelagsetikerna säga att det var det korrekta sättet att handla. Vi vill dem inget illa, vi gör det för deras skull så att säga. Därför är handlingen bra. Om vi däremot har ett illvilligt, elakt motiv för att gå fram till dem och säga att de har fula kläder på sig. Till exempel att vi bara gillar att göra folk ledsna och såra dem. Eller om vi tänker oss att vi ska få någon form av så här översittarövertag på dem genom att stödja mot dem. Vad snygga kläder ni har här. Har ni stickat dem själv eller hittat dem i mormors garderob? Ja, då skulle sinnelagsetikerna säga att det var ett dåligt sätt att handla på. Så har vi alltså tittat på de tre olika etikskolorna med utgångspunkt från grälla och fula kläder. Pliktetiken som utgår från principer. Konsekvensetiken som utgår från konsekvenserna av en effekt av en handlande. Och sinnelagsetikerna som utgår ifrån med vilket motiv jag utför handlingen. Jag hoppas att ni hade ledning av att lyssna på detta och tackar er för er tid.